Morgon Lars. Nu har det kommit regn. Här. Fan, det är nästan 18 grader. 18 är det. Fina grejer, Lars. Åh, titta Lars här, titta. Nu ska vi ta med lite grönsaker. Ska jag få min farbror. Farbror, ska få lite potatis och grönsaker. Han blir grön. Rödbetor, röda betor. Och några jordiga sådana. Här är koppar då. Och så ser jag berättar det. Och så ser jag. Här är koppar då. Och några jordiga sådana. De är stora. En del av dem är jävligt stor. Den större är störst. Det är storklas och lillklas. Och några jordiga. Det var dem där. Nu ska vi ha lite annat. Piri-piri ska vi ha. Piri-piri. Det är starka grejer. Det är ingen som kunde ha varit. Det är starka grejer, Lars. Det svider till i röva. Tror du, Lars? Det svider till i röva. Där är ski. Där ifrån. Det vietnamesiska, de är jävligt starka. Man var försiktig med Lars om man inte får. Problem. Men röva! Förstår du Lars? Fan, är det gott om dem. Det är fina grejer. Jag måste ha tagit en kruka idag också. Lille vän, var tog den lilla vännen vägen? Ingen som vet. Var tog den lilla loppan vägen? Ingen som vet. För fan, det var Ove Törnqvist. Han kunde det där med att sjunga, Lars. Ove, han kunde sjunga han. Han kunde boogie valsa, vet du, Ove. Johanssons boogie vals, Johanssons boogie vals, la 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 la. När sista dansen går i vår natur kommer Lars med sin epatraktor och brummar. Lars han brummar runt med sin epatraktor. Han hade stora bilar. Han var ju en rockare. Lars han glider runt med sin epatraktor. Låt örnen flyga och kråkan kraxa. Det är sant. I vår natur. Kalla den änglamarken eller himlajorden om du vill. Jorden vi ärvde och kråkorna små. Jag ska hämta lite mer tomater. Jag ska få lite gurka också. Det är fina tider nu. Han äter inte köl. Han är ingen kölätare. Det är de maska stammar. De äter köl. De äter köl och pumpa kunde han ju få. Men han äter nog inte pumpa. Himla jorden om du vill, jorden vi ärvde. De är inte mogna än, vi kan ta dem i alla fall. Får ligga till sig. Så. Jorden vi ärvde. Titta Lars. La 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 la. Idag ska vi ha kalas. La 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 la. Titta vad fin dörren vart, Lars. Den var så smyck i dörren.
när fribacken, han kan ju sånt där, vet du, Lars. Han kan ju sånt där. Han skulle ha medalj egentligen. Låt sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt kråkan kraxa. Sluta att... Ja... Lars, varför slutar du inte för? I vår natur... Ägna märken om du vill, himlen vi ärvde och kråkorna små. Låt örnen flyga, låt kråkorna kraxa. Sluta att ruta och utruta skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt bofinken sjunga. La la la. Evert, han kunde det där. Han var duktig, Evert. Evert Tröb. Han kunde utrota alla skogarnas alla måsar. Låt örnen flyga, låt skatan kraxa. Låt örnen flyga, låt måsarna sjunga. Det blir vår natur. Krak, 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 kåkan, kråkan, kraxmaskin. Kåkan, kråkan, han kraxar som en liten maskin. Kalla den ägna märken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde. Och skatorna stora. La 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 la. Ja, Lars, har du sjungit upp den? Måse vilar vingarna mitt i stolta svingarna. Joppe di hej di hej då, joppe di joppe då. Joppe di hej di hej då, joppe di hej då, falle di, falle då, falle la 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 la, hej. Nu har jag sjungit upp med Lars, nu är jag på gång. Jag är på gång, Lars. Upp och hoppa med dig.